Vad har du, Morgan? Ja, då sitter vi här söndag morgon. Och det har ju hänt lite med Ferrarin som vi då inte har visat på kanalen på ett tag. Nej, det hände ju en grej där. Och jättemånga som har svarat. Jättekul att alla vill engagera sig och hjälpa mig. Och det blev egentligen inget av det som folk har sagt. Ja, nej, det kom ju mycket bra förslag om olika personer man kan kontakta om att gå igenom Ferrari-motorn och så här och se om det hjälper. Och problemet var egentligen inte att få den att fixas, för det var jättemånga som kunde hjälpa mig med detta. Tack vare er bland annat. Däremot var ju kanske pengarna då. Ja, precis. Det är inte sådär gratis att fixa en Ferrari-motor. Det är ju inte det billigaste motorn och delar runt omkring och renovera och kompetens folk som håller på med de här motorerna. Men det har jag faktiskt fått bra kontakter som kan detta. Och, vi ska till en kille nu som fick Ferrari-motorn. Han plockade isär hela motorn i molekyler. Vi lämnade den till Motorslip i Kristianstad. Hur illa är det egentligen, ja? För det enda du vet är att det bara smällde till och sen var det inte om block och sånt hade varit helt så har vi listat ut att det är delar för ungefär 90-100 000. Sen ska det sättas ihop, det ska mappas om och det ska planas. Ja, och de här delarna ska hittas upp och köpas. Så då hade det kostat mig kanske 150 att laga motorn. Motorslip sa att blocket, överfallen sitter gängade med 2 skruvar upp i blocket varje överfall. Precis. Det som hände då med motorn då, som vi misstänker nu, det är att överfallet som håller fast vevaxeln och kolvarna under, en sån har släppt. Vilket tror att när den släppte så släppte ju 2 stakar och kolvarna har börjat gå hej vilt där inne och slagit sönder 6 ventiler, krökt 2 vevstakar och 2 kolvar sönder. Så de har kollat den, de har pressat ut fioderna och kollat. Vi stannade vid att gängerna är sönder till överfallen. Och det måste ju varit att man har ju inte dragit det riktigt. Något har varit felmonterat. Har dragit i gängerna i blocket. Så måste detta svetsas igen, linas upp med nya hål och gängas. Och borras upp igen. Och Motorslip sa att de kan göra det, men de vill inte göra det. För de vill kunna lämna garanti på att det håller och det är stor risk att det inte kommer hålla. Nytt block. Vad kostar ett sånt då? Begagnat 50 000. Ja, då hade det kostat mig kanske 250-300 000 att få bilen att funka. Ja, precis. Och jag känner att nej, jag har redan knullat hela bilen. Ja, den är redan fördärvad. Så den som köper den bilen köper inte den för att det är en original Ferrari. Köper man den idag så är det för att den är custom. Ja, man är inte ute efter en original. Originalstuket är ju redan kört så att säga. För jag har redan breddat den och så luftfjädring. Så den biten kan jag bara glömma. Det finns ju många olika lösningar och det har ju vi också fått tips på. Om du ska köra Audi-motor eller om du ska köra något annat. Vi hade ju massa förslag där man kunde sätta in, som du säger, Audi-motor. Eller V6 med turbo. Det fanns många förslag. Men jag tänker att jag vill fortfarande ha kvar Ferraris. Det är V8 original. Jag vill ändå ha kvar V8 i Ferrarin. För jag tror att det är lättare när den ska läggas in då. Ja, absolut. Och sen finns ju utrymme till en. Så det är inte det att det är så dåligt med plats, antar jag. Det går ju att få igen det är inte mycket plats. Men som sagt, detta är inte mitt område. Så vi ska hem till Jimmy. Bilen står hemma hos honom, men då lämnar jag till någon som kan istället. Ja. Och nu finns ju ändå möjligheterna att göra det här riktigt bra. Och jag tror att bilen förtjänar att få det ordentligt med motor och drivlinor. Och detta är en motor som är 20 år nyare än bilen är. Vi sitter här och ljuger ihop vad jag tror att han gör. Ja, men det är bättre att vi hälsar på Jimmy helt enkelt. Så får han förklara själv vad det är han ska göra. Kul, jag är jättetaggad. Och se hur det blir med motorn och så här. Det är faktiskt jag med. Jag har inte varit där på ganska länge. Nej, jag har inte varit där på länge nu. Jag har bara fått lite bilder hur det ser ut. Jaha, då vet du minst lika lite. För vad jag vet än så länge är att motorn ligger i bilen. Den är linad där den ska vara. Börjar pilla lite med motorfästen. Jag börjar prata om, jag kan inte detta, så ska jag prata om. Här är bilen, så säger jag då. Och man kan inte tro att det är någonting gjort här inne, för det ligger motor i bilen. Men som sagt, detta är ju fortfarande V8. Och det är faktiskt en LS4-motor. LS4 sitter i en Impala SS 07, tror jag det var. Vilket är en amerikansk sportbil, kan man tycka då. Tyckte i alla fall amerikanerna. Så de la en rätt så stor V8, 5,3 liters, fram i den bilen.
Och fördelen med att den är i framänden är att då har du växellådan redan färdigt. Och så är den lite kortad jämfört med vanlig LS-motor. Och då sa jag Robin där på skroten att det kan ju gå, för det har liksom allting färdigt. Så då tog jag väck hela paketet med växellåda och alltså hela rubbet. Så får Jimmy här vi hålla ihop det så det passar i denna bilen då. Försöka i alla fall. Ja, för nu har du haft en vanlig LS-motor, LS2, 3, 1 alla motor. Då har du motor och så har du växellåda. Sen, det är så långt paket, det är svårt att få ner den här bilen. Denna är redan tvärställd med växellådan färdigt så det ligger på rätt håll. Så det gjorde att vi kunde kanske få ner den här bilen. Och den gick ju faktiskt ner i bilen. Du får nästan berätta hur du har tänkt när du börjat med att sätta dit motorn. Först var det ju som sagt försöka få ner den. Den är rätt stor i omfånget i sig. Så det var börja med att strippa ner motorn. Så mycket omkringutrustning som gick. Få ner den. Sen när den väl var nere så får börja linea in den så att den linar med där drivaxlarna kommer. Centrera dem. Få den i våg åt alla möjliga håll och kanter så han ligger rätt. Sen får man börja modifiera, bygga ner motorfästen. Original går inte att använda. Varken från LSen eller från Ferrarin. Hur många fästpunkter blir det ungefär? Där blir 4 nere och ett tvärställt uppe för att ta den. Så det blir ju ett i varje hörn. Och så en tvärstag uppe för att ta sidorna. Så det var lite Volvo-delar här med? Det blir en helig Volvo med motorkudde där bak för att hålla. Det är den som är minst och ändå ganska styv och för dit. Så får man se om man får styva upp till med hårdare motorfästen sen. Ja, precis. Men det går ju alltid att bygga och lösa. Drivaxlarna blir ganska korta, eller? De blir väldigt korta. I nackdelen med att den blir en automatare, då den lådan bygger ju mer. Och därav så blir det ju rätt så korta axlar. Hade man kunnat köra manuell så absolut hade det blivit längre axlar. Men det hade blivit betydligt mycket mer att bygga. Det går, men det är mycket meck för att få det. Och de lådorna är väldigt sällsynta som passar på de här motorerna med framhjulsdrift och manuell. Kan man visa hur de ser ut? Eller tanken? Det är fram original på till LSen och det är Ferrarins. Så det blir att innerdelen kommer att bli LSen, ytterdelen kommer att bli Ferraris för att passa bultar i navet. Och sen får vi ha nya axlar gjorda med rätt splines i vardera ände som kan passa ihop med hubbarna. Snacka om att pussla. Det blir lite pussla. Har forskat, kollat och pratat med ett företag och det går. De kan göra axlar till oss. Bra. Så det går att få ihop. Ingen omöjlighet som de sa. Och sen sa du att det är lite så här vattenpump och allt ska så få plats och... Vattenpumpen är en fördel för den sitter fast i bröstkåpan på LSen. Det var mer generatorn som blev lite bekymmer för den sitter monterad uppe på LS-motorn original. Men AC ska han ju inte ha så där tog vi platsen till AC där AC-pumpen satt och satte en generator från en Pontiac Firebird blev det. Den fick vi dit på plats där. Det blir jättehybridbygge nu. Det blir hybridbygge. Redan var det. Ja, precis. Men sen är det inte mer som det är bara vattenpump och generator på de här. För där är ju ingen servo, där är ingen AC. Så att så sett så är det ju rätt så gött. Och ni snackade om att det inte fanns servo på den här bilen från början heller. Precis. Precis. I sportbil. Ja, precis. Vi kan visa också, vi snackar ju om växellåda. Hur man ska få det här att drivas från växelspak och så här. Jag tänkte ju att det var växelenkage. Ja, eftersom det är manuell, men så vill man ändå behålla Ferraris lite konstruktion invändigt, för den är rätt så unik. Alltså de med stegen ju. Så vi kommer ju försöka köra så han originalspaken kvar. Och så kör man varje bak för att välja växelläge. Men att han för den bakåt i Ferraris original. Ja, så den här klassiska plåtbrickan som den gamla Ferrari hade med de här 6 lägen då, 5:an och backen. Kan hissa ner och visa. Den får man ju tillverka ny då helt enkelt, fast med läge som en automatare. Så det blir samma spak fortfarande och samma, men det kommer inte bli de här 6 tyvärr. För man kan behålla det säkert, men det ser fel ut att ha en med 5:ans växel. Får man måtta av den här så får någon fräsa ut den till mig helt enkelt, CNC ut den. Ett företag rätt nära som är duktig på det. Och den ska ju vara i aluminium så som det är original, för det är det som är Ferrari. Ja, det blev lite specialbygge där uppe. Fick sätta en elektrisk vinsch på
denna för att kunna sätta man de satt i sidorna för att ta sidospelet så, kunde justera här och sen vill jag även justera motorn på det hållet. Då satt jag funderade på vad jag skulle göra så jag spultade på en elektrisk vinsch och satte den bak och då kunde jag styra den upp och ner hur jag fick lutningen på det hållet. Gud, jag tycker det är massor med plats. Där är mycket plats. Ja. Nu. Men det var inte lätt att få i den. Nej. Alltid, det var lite trångare. Det blev, ja. Men då måste du ha hissat den uppifrån och ner. Ja, har jag gjort. Ja, det är lite dumt på Ferrari för det går inte att ta det från det här hållet. Nej, det sitter ju fast satt på de här ju. Gränrör och sen är det ju tältspolar rätt mycket uppe på som ska på ännu mer ju. Största bekymret med att lyfta är att den bröstkåpan kunde inte sitta på. Och det fick vi göra ett omtag och ta ut motorn igen och plocka av den och sätta i. Men det ser bra ut, det passar bilen. Ja, Ja. det är rätt snyggt. Och jag tror inte det skiljer så mycket vikten heller för originalmotorn är tung alltså. Ja, växellådan är ju väldigt kompakt. Alltså den är bara växellådan är svintung på original som den är undermonterad. Ja. För det var ju en nackdel med originalmotorn på den här bilen för det sitter ju sump och växellåda i samma. Så det går inte att flytta över någonting från den. Annars hade man ju kunnat ta växellådan så det hade passat direkt med drivaxlar. Men det funkar inte så när Ferrari har tänkt att vi kör allt i ett. Så bottendelen är ovandelen på växellådan. Ja, precis. Som det ser ut nu så kan vi till och med använda original bränsletankar. Ja. För där är gott om plats. Tanken är ju här bak att databoxar det kommer här. Ja. Det får man lägga på ett golv här i. Sen lägger man ett golv uppe på det sen för att gömma det. Men som fortfarande kommer åt hela nya hjärtat då. Ja, precis. I elsystemet. Så tanken är att köra originalstyrsystem istället? Ja, det blir det. Så när bilen sen fungerar sånt så får jag ta över och bygga färdigt min koffert igen. För det gamla går inte att använda igen. Pålitligt och... Ett roligt projekt i alla fall. För det är förbannat ovanligt. Ja, precis. Faktiskt. Och det var ju allt mellan V8 och 6 med V6 turbo och det var... och, ja. Just det. Jag var inne på en Volvo 5 för då är det liksom färdigt driftsäkert. Men nej, sen så pratade jag med Robin om detta på skroten och han sa att men, vi har en Impala SS, den är framhjulsdriven V8. Och den är lite mindre de här LS4. Ren jävla tur för de är ovanliga. Ja, jag tänkte säga det. Ja, för det finns bara 7 registrerade i Sverige, varav en då är skrotad som står på skroten. Varav en har plockat motorn till den här. Till det här. Så det är en väldigt ovanlig bil, så jag tror inte att folk vet hur en sån Impala SS ser ut. Nej. 06, 07 någonting var det. Det är Impala SS, sen är det ju... Tanken fick vi först från Monte Carlo. SSM har ju samma, men den är ju ännu mer ovanlig i Sverige. Och att Robin hade denna, det var ju flöjt som... Ja. Så jag har läst på lite om just den Impalan och det var ju när de ville göra en liten framhjulsdriven värstingbil då. De skulle stoppa in en fet motor i en framhjulsdriven bil. Tyvärr blev det inte en succé den här bilen för den var lite svårkörd med den stora motorn fram. Men det var enormt vrid i bilen och det stack på bra i och med att det var mycket volym i en framhjulsdriven bil. För ofta ser du en V8 i en framhjulsdriven bil liksom. Passar jättebra i en Ferrari då. Lite kul att det passar skitbra nu till bakensdriven. Ja, absolut. Det blir det. Det är ju det som blir positivt. Ja. Så. Och den kan man säkert dricka mindre med. Absolut, det gör den. Det är ju inget snack om det. Nu vet jag inte hur mycket den Ferrari drack för han är bara köra 2 kilometer. Men, ja. Som sagt, här har vi då det här klassiska Ferrari. Det har inte nya Ferrari, men förr i tiden hade alla Ferrari här. Det var ju typ att, wow, Ferrari var unika med det. Att man hade exakt var vägen skulle ligga. Jag kan inte behålla detta sen med 5-6 läger här. Så den brickan får göras en ny. Där man har parkering, neutral drive och så det här. Så man får tillverka en ny sån med nya lägen då helt enkelt. Men jag vill fortfarande kvar den här knoppen och sånt. Så man har Ferrari-känslan kvar där. Smart. Jag trodde faktiskt att det var automat. Jag hade glömt det. Jag trodde det var manuellt. Kan vi inte göra en sån liten häfte där från gamla rallybil-liknande? Vi snackade om hur man skulle få ur parkeringen ju. Ja. Man kan göra en liten snygg spak upp aluminium som man drar in. Så, så frilägger du... En sån som gamla jänkare hade jag. Ja. Ja, precis. Eftersom att bara en vanlig pinne här. Idéerna är oändliga. Det är... Man kan göra hur mycket som helst. Så frågan är då, vad kommer du greja med framöver nu? Du kommer göra allt i princip, men...
Först nu är det för motorfästena klara så att den ligger rätt. Sen är det påbörja länkarmarna. För det går inte att använda original övre länkarmar. På grund av att drivaxlarna kommer så pass högt upp. Så det tar i. Så då har vi fått kapa väck infästningarna till dem. Så det blir att växla av, göra nya infästningar till länkarmarna. Bygga nya länkarmar från grunden, de övre. Det är att de går av nu men de behöver byggas lite så, eller hur? Ja, det blir helt annorlunda. På ett eller annat vis. Hur ser de gamla ut? Här är den gamla länkarmen. Övre som sitter på bilen. Så om vi hissar lite kan vi se. Original så går den ut hit ungefär. Där sitter en länkarmsinfästning. Här sitter tvärstag ner. Upp och här sitter en förstärkning. Och den kommer mitt här upp. Och den kan vi inte ha kvar. Så sitter originallänkarmen. Och det blir väldigt tajt där nere. Det blir det. Så där ska vi göra en annan lösning. Så det kommer bli betydligt mer rör och förstärkningar som kommer gå och förstärka upp alltihopa så vi får det styvt. Ja, precis. Det kommer inte bli en sån A-arm längre. Nej, det kommer inte alls bli en sån här. Det kommer bli något liknande ju. Fast det kommer byggas i kromoljerör med nya bussningar och alltihopa. Ja. Det är ett ingenjörstänk nu. Det blir mycket funderingar. Så där man känner folk som är duktiga på att CAD och rata. Ja, det är det. Så och räkna, så det blir bra. Morgan nu får han göra, men kan vi försöka använda hans fina luftintag med till så han får in riktigt mycket friskluft i filtren med. Ja. Ja, bra. Så det finns hopp. Det finns hopp om att köra nästa år. Hoppas vi. Ja, det ska den. Ja. Som jag brukar säga, problemet till för att lösas. Och nu löser Jimmy något till mig. Så härvan i sig ingick också, det följde med. Vi fick med alltihopa. Allt. För Robin sa att ta hela skiten, använd den ni behöver liksom. Så får vi se vad som händer där. Just Nyckel, allt, databox i växellådan och han lyfte ju så att väck hela fronten bilen. De gjorde också instrumentbrädan, tog ut varenda kabelhärbergrej. Så det. allting följer med. Nästa steg är att prata in så och den där som funkar och lite. Ja, så det ska jag försöka forska lite i. För hastighetsmätaren på den här bilen, den är faktiskt digital i Ferrari. Tror det eller ej. Det går på kabel. Så man kanske skulle byggt om till lite moderna mätarhus och tagit det från Impalan också och satt in. För då har man redan signalen som är rätt. Och tar man hastighetssignalen och lådan på dem? Ja. Det grejer behövs för att regga den med. Ja, det ska ju reggas om och sånt. Och sen när den är reggad och färdig då blir detta min bil ju. Ja. Min sommar. Det är härligt att få en liten uppdatering. Vilken sommar nu blir det vet vi inte. När jag var på Elmia och så hade jag ett event hemma på jobbet då. När den stod där med rasande motor. Sen blev det inte mer. Som sagt, jag har sagt till Jimmy att det är ingen jättepanik. Men jag hade ju velat köra nästa år. Och nästa år det är 6-7 månader till. Ja, där ska den vara ute. Då är frågan vad jag antar att vi kommer komma hit någon gång mer. Absolut. Men då kanske vi har kommit så pass långt så då har byggt klart infästningar och kanske börjar på avgassystem. Vi vet ju att ni är nere vid nyårsafton. Det är ju om 3 månader ungefär. Då kan vi se vad som har hänt då. Då kanske man kan höra den. Om man har tur. Om vi har tur, ja. Om tur. Det har varit jätteroligt. Fortsättning följer. Vad kul att träffa dig, Jimmy. Detsamma. Ja. Säger vi hej då, eller? Ja, hej då. Det var allt för den här gången. Hej då.